Jag skulle säga att nu har vi kommit fram till det kapitel som hela boken på något sätt har byggts upp kring. Allt annat i boken fram tills nu har varit någon slags förstadie till det här kapitlet. För nu kommer hands-on tips, praktiska tips om hur man kan hantera konflikter. Praktiska tips om hur man kan hantera beteendeproblem i skolan på ett lågaffektivt sätt. Det är så här att forskningen på området är 100 år. Eller åtminstone i 50 år har man bedrivit forskning och vetat om att om en viss person utför ett visst beteende så kommer det att finnas ett aktivitetsmönster i den personens hjärna. Och det aktivitetsmönstret riskerar att smitta, och det kan ju vara både bra och dåligt, till personer som iakttar beteendet. Man kan givetvis använda andra teorier för att förklara vad som händer. Man kan använda Banduras principer om vikariell inlärning, att man typ härmar andra. Men den här vetenskapen visar att beteende leder till aktivitetsmönster i hjärnan som smittar till de som betraktar. Så om jag ser en annan person som skrattar, så kommer den personens aktivitetsmönster i hjärnan fortplantas till min hjärna och sannolikheten att jag skrattar ökar. Om jag ser en annan person som är spänd, arg, tittar med sträng blick, ja, då kommer min hjärna att producera samma aktivitetsmönster och sannolikheten för att jag ska bete mig likadant ökar. Och det här behöver vi tänka på när vi som lärare ska hantera konflikter. När vi ska hantera elever som inte vill delta. När vi ska hantera elever som är hotfulla. För att om vi går in i den situationen och är väldigt tydliga, vilket är bra, det säger ju alla. Men om vi går in i situationen och är spända, talar med spänd röst, skarp ton, tittar i ögonen ordentligt och har liksom en spänd kropp. Ja, då ökar ju sannolikheten för att eleven kommer uppvisa samma beteende, eller hur? Enligt den här teorin om spegelneuroner. Så det vi behöver göra för att avväpna en potentiell konfliktsituation, det är att se till att eleven får andra aktivitetsmönster i sin hjärna. Vi behöver alltså slappna av, lugna ner oss. Inte titta i ögonen, inte mer än ett par sekunder åt gången i alla fall. Vi kanske behöver sätta oss ner för att desarmera situationen. Jag skulle säga så här att om en situation eskalerar så kan det vara klokt att avleda eleven och börja prata om någonting annat. Sätt dig ner, ta det lugnt. Försök att inte titta eleven i ögonen och använd en trevlig röst. Då ökar sannolikheten för att eleven gör samma sak. Slutligen ett synnerligen gott och allvarligt menat tips. Det är att vidrör aldrig spända muskler. Ja, i skolan. För om en elev är arg och spänd och du tar tag i eleven, så kan du slå dig i backen på att eleven kommer att vifta bort din arm och säga någonting och kanske vifta efter dig och vidrör aldrig spända muskler. Det är ett jättebra tips. Ta det lugnt. Sätt dig ner. Titta inte i ögonen för länge. Prata med en mjuk och trevlig samtalston. Sök inte konflikt och se för Guds skull till att inte trappa upp konflikten.